Ja, idag blir ju lite speciell video. Vi ska inte ens fiska. Kricka, vart är vi någonstans? Vi är i Örebro. Och vad ska vi göra här? Vi ska besöka mitt jobb, Sporty, som öppnar en ny butik. Ny lokal. Vi börjar med att kolla den gamla lokalen. Precis, jag lyckades övertala Anton och Jack att komma hit. Det är helt otroligt. Ja. Så nu tar vi en kik på den gamla som är väldigt fin just nu och sen drar vi till den nya. Får vi se om det varit någon uppgradering? Välkommen in, Jack. Ja, du. Var det ingen fiskbutik? Ja, här inne rymde mycket fisk i prylar. Nu är det ganska tomt. Ganska tomt. Här var kassan. Sen var det kaos på kaos på kaos. Nya butiken rymmer så mycket mer folk. Det känns som att det inte är någon där. Men här var mitt gamla kontor. Det var här kontor alltså? Ja. Kassan var där och så satt man här och sen när det kom någon dit så fick man gå dit. Och postorderrum. Här har det skickats många paket. Men det ska bli bättre nu. Ja, nej, ska vi se. Det är typ frukost och åker ut. Ja, det gör vi. Se om det vart någon uppgradering. Mm. 74. Nej. Ja. Nu är vi ute vid nya butiken då. Lite fetare skyltar. Lite bättre. Jag hoppas folk uppskattar den. Lite kikigt här. Hoppas Jack uppskattar den. Ja, för allt. Vi tar en kik på hur det ser ut innan vi öppnar klockan 10. Det skulle vara larmant och grej. Vänta, va? Va? Vad är det viktigaste att göra på morgonen? Det första man gör? Man gör kaffe. Så ni bjuder era kunder på kaffe, fan. Bara det är ju en anledning att komma hit liksom. Mm. Jag är lite sliten även sen igår, vi var ute bara en liten stund. Om ni undrar varför vi ser ut som trampade rådbiffar så är det varför det kommer här. Ja, nu kommer. Börjar när man kommer in så har vi en temporär men också fin dragbassäng från Vestin. T-shirts, stora mängder. Något som de flesta fiskebutiker inte har. Massa coola tryck och grejer. Vår klädesavdelning egentligen, hela den här sidan. Vi släppte en laggård och hängde bak på hänger. Gammal trägrunk och ska väl vara coolt. Om det är det får ni avgöra själva. Här hänger lite outdoorkläder, fiskeställ och allt man kan hitta. Badarhörnan, simsväggen, fetaste butiken. Men ack, glöm inte gösarna på bordet. Och ljugarhörnan såklart. En plats för mig. Ja, här sitter Jack och ljuger om sina fångster. Ja, måste ju hitta på lite i alla fall. Fortsätt. Sen har vi såklart spön i stora lass. Skor, tillbehör, termosar, lite mer outdoor, inte bara fiske utan fiske och outdoor blir det. Sen har vi Antons favorithörna, flugavdelningen. Mm. Flugrullar, flugbindning, flugspön, allt man behöver. Bulldogs, några stycken. Jacks favoritbete. Mm. Så har vi det vi kallar för Wall of Fame. Det är bara träbeten hela vägen borta. Mm.
en vägg med klockor. Måste man ju alltid ha. Spinnerbaits. Småbeten. Sen såklart Eastfields feta jiggbar också. Den här är hörna som inte riktigt är färdig. Karpfiske, trolling, havsfiske, isfiske. Kommer bo här, flyttas om lite hela tiden. Rullar, linor och Red Bull. En Red Bull. Det är bra på själen. Så vi hälsar på i Krikes nya butik och du köper en Red Bull. Kan man få någon hjälp här eller? Jacky ser jättetörst ut. Mm. Vad är det för service? Jag måste ju knappa in. Och en sån där kamel... Ge mig pengarna. Det var sätt då. Tack. Vilken service. Kameljärken vill jag ha. Kameljärken. Ja, kolla där. Jättefin. Och den där känner jag som sportfiskemässan. Ja. Var det inte typ någon som köpte den där? Stefan. Var det det? Ja, kul. Vad sa du? Ska jag en sista fråga, Krikke, som jag undrar. En grej vad den kostar. Du får nog följa med. Om jag vill köpa den där Mercedes-grillen. Vad tar ni för den? Jag hittar inte den på hemsidan. Dyrt. Dyrt. Du kollar upp där. Och av det du ser där uppe vill du ha Mercedes grill. Du har Van Halen lackade bete där uppe. Om man som gör. Sen lampa där på sidan också. Nej. Bra tack. Så vill du ha en jäkla massa rabatt. Rabatt. Du vet vem jag är. Alltså om jag lägger upp en film här på det här, då kommer jag försäljning öka med 200%. Så kände jag. Här är det. Det är ju hög profil alltså. Här ska vi dra stort på. Du tog den rosa alltså. Ja, den rosa tror jag inte på, men den är rosa så jag måste ha den. Och den här var också riktigt cool. Så really bad boy. Har ni kört något om att det spårade igår eller? Va? Vad spårade? Detaljer. Du skulle göra några inslag sa du? Ja då. Något på jakt. Det har jag gjort. Jag kan visa det igen. Kommer här. Ja Jack, vad säger du? Då var vi klara här. Mm. Så vi drar nu. Hej då, tack för titeln. Det var så lite så. Vill du göra en snurr på kameran? Ja, om vi åker och fiskar sen. Ja, vi får se. Okej, hej då.